konstiga, men jag tror inte de är vana vid att någon som kommer fram och frågar dem. Ja. Ja, men för att jag var ju inne på ditt konto, Janne. Och bara, åh, den människa, bara hej! Så jag sprang efter och den bara, what the fuck? Så bara stanna typ och titta på mig och sprang ifrån. Idag så kommer ni få träffa två nya skådespelare. Vi kommer svara på frågor, vi kommer svara på, eller de kommer få svara på mina fem frågor. Men det som är lite speciellt idag är att hela podden är lite mer inriktad på själva serieskapandet, då våra två gäster faktiskt har helt egna serier på YouTube. Så vi säger välkommen till Nathalie och Hailey. Hej och välkomna till, vad blir det, fjärde podden. Tack. Vi har med oss Tyrion och Joffrey. Och ni kan ju få presentera er först. Jag är Hailey Rainstorm. Och jag kan inte uttala mitt namn i serien. Tyrion. Mm, det Nemo sa. Ja, jag är inte så insatt, men jag har fått höra att jag är en dvärg. Jag gör dumma saker, men att jag är smart ibland. Ja då. Du är Tyrion, som egentligen faktiskt är en kille i Game of Thrones. Som heter Tyrion. Tyrion är brorsa till Cersei i Game of Thrones. Men i The Game of Yorvik så blir Tyrion syster till Cersei. Jag har helt enkelt gjort ett könsbyte på den här karaktären. Jag är Nathalie Skyfors och jag är den berömde och hemska Joffrey. Yay! Min karaktär är väl den hemskaste som kan se i den här serien. Och eftersom att din mamma har dött så är du kung över Jorvik. Precis. Grattis! Ja, så det är det som blir så här kruxet här, eftersom att du blir kung nu. Fast egentligen så borde det vara Janne som blir drottning. Eftersom att det var hennes syster som dog. Men ja, tyvärr. Det är dvärg som hon får inte. Ja, tyvärr så ser det ut så. Och alltså, vi har ju inte fått se så jättemycket av er ännu, eftersom att det stora fokuset har legat på den här dispyten mellan Dragarian och Wolf Stark. Men det betyder ju verkligen inte att ni inte är viktiga i serien, utan det kommer ju komma saker senare liksom, som folk får vänta och se helt enkelt. Ja. Men vi har fått se er ganska mycket i avsnitt 2, och då fick vi ett smakprov på Joffreys lilla vrede. Och då fick vi även se att Tyrion är lite orolig över att han ska ta över tronen och bli kung. Och det kan vi ju förstå, liksom. men det som blir så här spännande nu, tycker jag, är ju att alltså, Tyrion är ju inte nöjd över det här, såklart. Men jag undrar vad hon kommer göra åt saken, om det blir så att hon faktiskt gör motstånd liksom, och ja, men eftersom att hon tycker att det är fel att hon inte får bli drottning, eller om hon typ stöttar Joffrey och bara försöker få honom att bli en bättre kung liksom. Och vad hade ni hoppats på att hon skulle göra? Jag slår ju mest för det här med att ha ihjäl alla och vinna. Nej. Nej, detta kan få leva om Nej. Hon är min bekänt. Nej. Du ska faktiskt vara rädd om familjen. Ja. Ja, precis. Du kan få vara stallflicka då. Nej. Åt mina ponny. Okej, så du vill ta över tronen, Janne? Ja. Ja, men du vill ändå vara kompis med Joffrey? Ja. Ja, Joffrey vill vara kompis med ingen. Nej. Jag tycker att det känns som att den här serien har blivit lite... Alltså från början så kändes det så himla luddigt och stort, och jag visste inte hur jag skulle få folk att förstå och hänga med, men nu när det har gått några avsnitt så känns det som att folk är lite mer på banan. Och att jag kanske inte behöver vara sådär jättetydlig längre, utan att nu vet alla att det finns tre familjer och de ser ut på det här sättet. Alltså så ungefär. Och det är ju jättepositivt. Och därför så tänkte jag att vi kanske inte behöver prata så jättemycket om min serie, även om podden handlar om det. Utan jag tycker att det är intressant att ni har ju faktiskt era egna serier. Ja. Så jag tycker att vi kan prata lite om dem istället, och själva serieskapandet på Star Stable i sig. Och ni kan väl börja med att presentera era egna serier. Jag har tre serier, men det är bara en som är aktiv just nu. Mm.
Jag har, den första serien jag gjorde heter Silver Ghost. Den har jag lagt lite på is just nu. För att alltså, jag har ingen inspiration till att göra någonting i den överhuvudtaget. Så jag vill inte bara lägga ut avsnitt bara för att lägga ut avsnitt. Utan jag vill att de ska faktiskt vara bra. Och sen så har jag en serie tillsammans med Felicia Nightlake. Som vi också har lagt lite på is, tror jag. Just det. Som heter Circus Silverglade. Och sen så håller jag på med en nu som heter Onyx. Och jag försöker släppa ett avsnitt i veckan, men går lite sådär med det, för jag har så mycket att göra utöver Star Stable. Men det är jättesvårt att släppa en video ja. I veckan. Alltså, för jag har tänkt på det så många gånger att det finns ju alltså, andra Star Stable YouTubers som kan släppa varje dag eller liksom flera stycken i veckan och så, men att släppa en serie, det är ju en helt annan alltså en helt annan redigering. Att sitta och göra en ride-through eller en let's play, alltså det är jättemycket jobb med det också, men ja, gud, ja. Man behöver ju inte se till att andra gör det de ska också. Man behöver kanske inte redigera på samma sätt, för man måste få till en scen perfekt utan att det springer folk i vägen. Precis. Och de andra måste stå på ett ställe och man kanske inte ska se andras namn och folk ska ha rätt kläder på sig. Alltså, man ska ha rätt musik, man ska sätta in text, allt ska liksom klaffa och se bra ut. Det är jättesvårt. Men Nattas serie då? Min serie heter Back from the Dead. Och det handlar om en tjej som då levde för typ 80 år sedan tillbaka. Mm. Och hon var ute och red och så plötsligt dog hon. Lite hemskt sådär kanske. Men hon kom tillbaka och hon fick ett liksom helt nytt öde. Mm. Det var liksom att hon skulle rädda Jorvik från Garnock och alla de här idioterna, kan man väl säga, ursäkta uttrycket. Jag lägger hela era YouTube-namn här under er så att folk kan kolla på de här serierna. Ja. Men hur länge har du hållit på med YouTube? Jag började i år faktiskt. Ja, för jag tänkte det. Jag visste att du precis har börjat med Star Stable-serier. Liksom. Jag tänkte om du hade gjort någonting på YouTube innan det. Nej, alltså jag har inte riktigt, alltså jag har velat länge, men jag har inte riktigt känt att nej, jag kommer inte få så många views och sånt. Så att jag visste, jag kan väl säga att jag utnyttjar systemet med att vara med i Sneaky Dragons. nu vågar du. Ja, precis. Men jobbar du, vad använder du för redigeringsprogram? Jag använder Sony Vegas. Åh, gör du? Ja. Vilken? 13 tror jag det är. Och det gör du också, va, Jenny? Yes. Jag använder ju 10, jag vet inte riktigt vad det är för skillnad på det egentligen. Det är en större skillnad mer än att det är kanske ny uppgradering av den, jag vet inte. Precis. Men, och så du började alltså göra serier i Sony Vegas? Ja. Alltså det men det gjorde jag också. Gjorde du? Jag har bara haft Sony Vegas hela tiden. Mm-hmm. För jag började ju Movie Maker och jag kände ju liksom att det var väldigt simpelt. Alltså det räckte ju gott och väl. Men där var det mer liksom logiskt upplagt. Alltså att förstå hur man ska göra. Och sen, fast det kanske är för att jag började där och sen kom in i Vegas och kände så här: what the hell är det här? Alltså det var så jäkla mycket. Och jag sitter ju fortfarande och så här, ja, men lär mig nya saker liksom. Men det är väldigt svårt att lära ut Sony Vegas tycker jag, så här över. Jag skulle kunna sitta och visa någon hur man gör. Men det går inte att förklara i ord. Nej, skulle någon bara, hur gör du när du gör den där effekten? Jag bara, alltså jag vet inte. Jag måste ju sitta och jobba med det för att liksom kunna förstå hur jag ens gör. Alltså ja, fan vad bra. Vi har alltså 3 olika serier. Eller ja, jag har ju också gjort fler serier. Men om vi tänker på dem som vi gör just nu liksom. Och alla jobbar i Sony Vegas. Men tror ni att vi jobbar alltså olika med våra serier? Och på vilket sätt då i så fall? Alltså ja, alltså det är klart vi gör det. Jag menar, jag arbetar väl mer. Men du verkar vara mer lite mer detaljerad och noggrann jämfört med mig. Mm. Jag har inte de här riktigt detaljerade serien direkt. Mm. Jag kör lite på känslan när jag loggar in. Liksom bara, nej, men nu blir det bra att filma. Och så. Alltså, hela min är ju improviserad. Jag har aldrig haft något manus till någon av mina serier. Nej. Så jag liksom... Det var en dag liksom, ja, men nu ska vi filma. Och sen så gör jag klart ett helt avsnitt. Och sen vissa dagar tar det kanske 4 dagar att få ihop ett avsnitt bara för att det inte blir bra. Mm. Alltså, jag är väl... Nu har jag ju manus till den här serien. Och då liksom...
sitter jag och skriver och sen så plockar jag ut vissa delar så här. Det här ska vi filma för att få alltså in den det texten och det liksom. Så jag har ju så här små punkter med vad vi ska filma. Och sen så får jag ju ut alltså ofta så man kanske filmar i typ en halvtimme totalt. Och då kan jag sitta med det materialet alltså i sjukt många avsnitt även fast det inte är så mycket liksom för att man skriver in så här. Så att för mig jag vet att förut kunde jag också så här logga in och bara nej men nu ska jag filma lite där. Men nu känns det mer. Det kanske är också för att jag har dragit in så sjukt mycket folk i den här serien som jag måste sitta och planera när vi ska filma också såklart. Men... Ja, alltså, jag tycker det är svårt att filma. Jag tycker det är jättesvårt nu när jag har då, tre andra personer som jag måste tänka på. Och det är jättesvårt för mig att hålla koll på allihopa. Ja, gud ja. Och sen bestämma tid när inte allihopa kan samtidigt. Mm, precis, det är just därför jag också vill ha folk i klubben som jag ofta sitter och pratar med på TS. Att det ska vara lite enklare liksom. Nej, det är supersvårt. Har ni någon önskefunktion som skulle komma till Star Stable eller som skulle kunna underlätta hela serieskapandet för oss? Vi pratade om det igår tror jag. Jag vill kunna dölja namnen både på platser och på spelare och på NPC:er, alltså så som de gör när de spelar in sina reklamfilmer, för då ser man ju inte namnen. Nej, precis. Alltså det skulle vara samma sak som att dölja gränssnittet, bara att man inte såg namnen också. Jag hade nu velat ha alltså, en annan kameravinkel så att man liksom ser från människan istället från typ hela hästen och människan. Exakt. Det var exakt det jag satt och tänkte på. Jag skrev ju in det till Star Stable. Faktiskt med den enkla anledningen också att man skulle slippa använda andras konton. Om man skulle kunna filma på det sättet från olika vinklar, för det är ju oftast därför jag vill sätta mig på någon annans konto, för att jag vill ha en vinkel alltså från mig själv liksom. Och det blir oftast ganska fult om man skär av och zoomar in liksom på någon, så alltså, det blir ju snyggare helt enkelt, så att det är ju liksom både bättre för dem och bättre för oss. Ja. Jag tycker det känns som att folk börjar göra serier mer och mer nu. Jag tror det är för att det finns inget att göra i spelet. Om nej, exakt. Tycker man inte är kul att levla hästar och man vill sitta... Vill man inte sitta och nöta dagliga utan att få något rykte för det, så har man ingenting att göra i spelet utöver att kanske hänga med sin klubb. Och alla är ju inte med i en klubb. Alla vill ju inte kolla på och vara på event och så. Så då folk hittar på saker att göra för att de vill väl ändå inte sluta spela egentligen. Men vill inte dra in och sitta och bara glo. Ja gud, det är det enda jag gör. Det är mina serier och jag är i klubben liksom. Det är det enda jag tycker är kul. Typ. Just nu. Jag vet inte om ni har tittat på de andra poddarna. Men jag ska ställa lite så här snabba frågor till er. Och ni ska då välja det som ni föredrar. Eller det ni skulle vilja göra. Eller så liksom. Och den här gången så har jag faktiskt i förra podden så bad jag folk skicka in tips på såna här frågor. Det är inte bara mina egna frågor här. Jag tror jag har skrivit det säger hon bara ifall vi ska börja en eller någonting. Men resten är alltså från folk som har suttit och kommenterat. Snälla nu. Ja. Är ni redo? Yes. Jag tror det. Okej, klänning eller kjol? Klänning. Kjol. Äta diarré eller äta en människa? Men usch. Gud. Okej, hellre diarré i så fall. Alltså är det min diarré? Jag, jag vet inte. Alltså, jag vet ju vad jag har ätit andra. Kanske har ätit andra människor och då förlorar du lika mycket på båda. Men gud, nej. Äta jag en människa jämfört med att äta en diarré. Nej, usch, nej. Nej, då väljer jag hellre diarré. Ja, jag väljer också diarré. Men alltså jag tänker så här, är det mycket bakterier i bajs? Men man kanske kan tillaga den först, typ krydda den. Alltså det kanske blir jättegott. Jag men det känns ju som att det borde vara väldigt rent eftersom att det har gått igenom kroppen. Men samtidigt, ja, men det är just det du har gjort. Alla gifter har ju rensat ut med det. Ja, precis, så bajs borde ju vara rena nyttighetsgrejen att käka. Vi kanske kan starta en ny trend. Det måste ju vara tvärtom. Tänk, allt som din kropp vill bli av med kommer ju ut den vägen. Det är sant. Ja, men allt som inte är bra. Det är sant. Ja. Men lite skit rensa magen, det har jag hört. Ja, jo visst. Men bara inte vara ren skit. Okej, bajs. Laptop eller stationär dator? Stationär.
Ja, jag ser henne också stationär. Mm. Håller med faktiskt. Jag har typ alltid... Ja, men jag har nästan alltid spelat på laptops. Men nu har jag ju min liksom första ordentliga stationära dator. Och jag älskar den. Herregud. Det är en helt annan grej att sitta och spela på. Ja. Drunkna eller brinna inne? Åh, men gud. Vad är det här för hemska frågor? Alltså, jag älskar vatten, men jag är jätteförtjust i värme. Så det var ju ett väldigt... Ja, men jag tror jag väljer att drunkna faktiskt. Och nu vet vi hur vi kommer dö i serien. Ja, det är bara att välja här. Vad sa Janne? Vad tycker du? Drunkna. Drunkna. Ja, alltså jag har hört att... Det ska vara rätt nice. Typ. Mm. Nej, men jag tänker att det ändå är liksom samma panik som att brinna inne. Men jag tror att det är ondare att brinna inne. Liksom. Ja, precis. Lite jag känner. Ja, fy fan. Okej, enhörningar eller My Little Ponies till Star Stable? My Little Ponies. Enhörningar. Ja, jag tror... Alltså, det hade varit ascoolt med My Little Ponies på Star Stable. Eller så här. Jag menar att det kom små ponnysar i olika färger, lite glitter och hejhå. Men tänk dig en riktigt fin enhörning. Ja. Alltså, oh my god. Om man får genom achievements typ. När man har gjort det dagliga hos den här fraktionen 500 gånger. Mm. Så kan man få köpa en enhörning. Ja, men typ. Det ska vara svårt att få en liksom. Ja. Ja, det hade varit ascoolt. Tänk vad mycket vi hade spelat. Ja, hela tiden. Men kan man inte få en sån alicorn istället? My Little Pony / Unicorn. Jo då, det kommer säkert finnas. Men ja. Då ser jag tänker så här riktigt liksom vit sag och häst. Men så här, som inte ser ut som en tjock My Little Pony. Nej. En pony i en hörning. Ja, sen har jag fått lite frågor på YouTube. Om både om serien, eller ja, det är bara om serien typ. Och första frågan är, hur hittar du dina skådespelare och varför är Joffrey galen? Har han råkat ut för något hemskt under sin barndom som gjort att han blivit så känslokall? Och om inte så skulle det vara en kul grej att ha med i serien. Sen har jag en till, vem är hans pappa? Och jag hittar mina skådespelare i klubben. Och jag har förklarat flera gånger varför. Och sen har jag även en gång tagit in statister som jag skrev ut på min Instagram och frågade om de kunde komma liksom. Men ska jag ha huvudkaraktärer så är det helt enkelt folk jag känner. Hur gör ni? I min serie menar du? Ja precis, hur hittar du dina karaktärer? Jag hittar mina i klubben. Eftersom att jag kör på den i asiatiska servern så är det lite svårt att fråga liksom random personer för där är typ ingen. Nej, men jag tar folk ifrån klubben här oftast och sen har jag ju andra konton. Mm. Precis. Det mesta jag har filmat är ju från mina konton men kanske inte just från det här kontot. Nej, det måste vara jäkligt skönt faktiskt att ha det så. Ja. Och sen var frågan varför Joffrey är galen. Och alltså han är ju... Fråga inte sådana dumheter. Nej men allvarligt talat så har han nog något fel i huvudet. Och sen så blir han ju lite psykad också på grund av hela den här grejen med hans mamma att hon dör och allt det där. Och hans pappa, det var ju kungen såklart. Han dog ju i pesten och det står i trailern. Och det var ju det som gjorde att hans mamma blev galen. Så att han har ju inte haft kanske en jättelätt uppväxt med varken henne eller sin pappa liksom. Så att han är lite skadad. Det är lite synd om honom egentligen. Men han agerar på lite fel sätt så att man typ hatar honom ändå liksom. Det är så synd om mig. Ja. Och sen har jag fått jättemycket frågor om varför inte Berit är med i min serie. Och han är ju liksom inte med i klubben längre så därför har jag inte frågat honom. Och sen så hade inte han så jättemycket tid att hjälpa mig i slutet med Jordvik-vampyren så att jag kände att det kanske inte riktigt var någon idé att ens fråga honom ändå. Och det är därför vi hatar inte varandra. Så det behöver ni inte tro. Sen är det jättemånga som undrar hur vi gör så att Edvards häst springer utan ryttare. Och det var faktiskt Janne som lärde mig det här så att du kanske kan förklara det. Ja, för det första så måste man göra det som folk kallar för vildhästbuggen. Alltså, det är ju inte en bugg egentligen och man får göra den. Så att, inget bärsande på Nemo här nu. Nej, precis. Man använder den.
Men grejen är att den som ska ha en vildhäst måste hoppa av och på sin häst, för då stannar karaktären i luften. Mm, precis. Och då ser man inte karaktärens namn utan bara hästen. Nej, precis. Man måste ju ha någon med sig som ser att nu är du vildhäst. Och grejen är ju också att rider man ihop liksom inom samma radie så ser man ju fortfarande att den är vildhäst. Men skulle du då springa iväg en bit och komma tillbaka, då står ju du på hästen igen. Ja. Så att du kan ju inte springa runt så väl i Jorvik och tro att du är en vildhäst. Och sen har fått lite fråga. Kan det hända att ni någon gång kan glömma bort vad ni ska göra? Och alltså jag har ju som sagt ett papper om lite information vad som ska filmas liksom. Min, alltså för er skådespelare så handlar det nog mer om att jag bara förklarar jäkligt dåligt ibland. Att jag typ antar att ni förstår vad jag vill. Det Nemo gör är att hon antar att vi ser hennes skärm. Ja, precis. Så hon säger gå hit. Och vi bara, aha. Hon bara, men gå här då. Och vi förstår ingenting. Och sen blir Nemo jättearg på oss. Aha, och slår hon oss med stora pinnar. Precis. Ja, det är vad som händer. Nej, men precis. Det är inte Joffrey som är elak här, utan det är faktiskt Nemo. Ja, men det vågar inte vi säga. Jag fick nätverksfel. Åh oh, nej. Du står ju här. Ja. Oh my god, nej. Okej, vi kör igen. Ja. Ja, precis. Glömma bort saker hör inte till vanligheterna helt enkelt, utan jag bara förklarar dåligt i så fall. Ja. Och sen en fråga, är det svårt att redigera? Och jag tycker väl liksom att allt är svårt tills man har lärt sig det liksom. Alltså man gör det ju så att som man själv vill. Ja, precis. Och jag tycker ändå att jag är ganska hyfsad på Sony Vegas nu, men det är ju fortfarande svårt när jag liksom har en vision om någonting som ska göras och jag inte vet hur jag ska komma dit liksom. Då tar det ju tid. Det... Kan du sluta klia dig i din lapphund? Gud, jag sitter och kliar mig i håret. Jag bara, what? Hörs det genom micken? Min hund sitter och sparkar sig själv i ansiktet. Hallå? Sen sista frågan är, hur valde du att göra en serie baserad på Game of Thrones? Och det helt enkelt, jag älskar Game of Thrones. Jag är värsta fanet till den serien. Och det är väl en anledning till att jag tycker att det är kul att jag vill göra den. Men vi har ju tidigare pratat om hur hela idén kom till. Och det var ju av en ren slump. Liksom. Det är inte så att jag har suttit och planerat länge att jag skulle vilja göra en fanfiction. Det är... Jag gillar ju Breaking Bad, så jag funderar på att göra en Star Wars-serie om det. Tror du det funkar, eller? Fett coolt. Nej, det måste det är kul att göra en fanfiction samtidigt som jag känner att det inte är min egen serie. Eller det är ju min egen serie. Jag gör ju om. Den har ju inte samma handling. Men det känns ju ändå på något sätt inte liksom lika personligt som typ Jorvik Vampyren gjorde. Så att, men jag gillar den ändå. Det är kul. Jag är med. Ja. Det är därför. Men det var faktiskt allt jag... hade och alla frågor och allting, så om ni inte har någonting ni vill berätta, typ och nu till frukost eller nej, skoja. Nej, men vad som helst, så slutar vi och går och filmar istället. Ja, okej. Okay. Jaha. Okay. Let's do it. Ska du filma nu? Ja, men jaha, vi ska ju filma till serien också. Jaha. Vad säger du då? Ja, men okej, okay, då säger vi bye bye till de som har tittat. Hejdå! Bye bye! Hejdå. Hatar mig inte för mycket. Men kan du sluta? Don't hate me. Get drunk!